för att lätt ta mig upp och ner på olika ställen. Ska vi se till att inte bli helt sönderslagna utav några monster här då. Det här var inte det bästa stället så länge. Skitsamt. Jo, just det. Det skulle jag också säga. Kommer på nu. Att jag har den fördelen då. Eftersom att jag gjorde den här. Började med den här Let's Playen. Så pass sent. Eller liknande. Usch. Så att. Med shift så kryper man, eller man hukar sig ner, och så kan man gå utåt på blocket. Man kan alltså gå utanför det helt enkelt, så släpper du där när du är längst utanför, så ska du ramla ner så. Du går typ hälften så fort eller liknande. Men så det hjälper verkligen när man ska bygga stora byggnader från och till. Så nu har jag sagt det, och det hoppas jag. Vi har en zombie där också, och det är redstone. Shit, vi hittade ju fortare än vad vi tänkt. Eller jag. På sådana här ställen så finns det alltid ett source block utav vart vattnet kan vara eller komma in, så att täpper du igen det så slutar det helt enkelt och blir lättare för vilken mupp som helst att gå. Däremot kan det vara väldigt fint från och till med lite gångar hit eller vattenfall hit och dit, och där hittade vi lava till och med. Se vad tur man kan ha. Det är inte varje gång jag har det, men det är nog bara för att ni är här nu, tror jag. Det brukar sägas att diamant brukar vara nära lava, så att vi kanske hittar saker och ting snabbare än vad vi någonsin anat, trott eller tänkt. Så det får vi ändå hoppas på till och från. Jag har lite dåligt med torches i och för sig, men skitsamma. Vi hittade en massa kol här och jag har med en del, så det är nice. Mer guld, underbart. Det är rena piratfesten här. Det lät fel, men jag hoppas att ni förstår i stort sett vad jag menar eller tänkte på. Det är mycket bounty. Ja, bling bling säger vi bara för det. Så har vi förmodligen sagt alla möjliga versioner utav det hela. Vi ska göra lite fler torches bara. Det här klippet kanske också blir aningen långt, och jag tror jag måste starta om fraps lite fort bara för att få ljudet lite bättre synkat. Vänta lite. Så där, då ska vi vara tillbaka igen. Ja, jag började bara restarta det lite snabbt. Och mer järn. Yes. Då kan jag också visa ur sig hur man annars skapar railroads och minecarts för de som inte vet det. För att det märkte jag på mitt förra klipp att det hade jag varit väldigt dålig med. Jag hade inte visat hur man gjorde det. Jag handlade lite för snabbt tänkande antagligen. Och var lite för het på gröten. Vi behöver inte så mycket mer kol tills vidare. Vi kan gå ner hit och hitta det. Vad hittade vi? Hittade jag redstone? Sweet! Ja, hittade mer iron. Det är värt att stanna för. Däremot vi tycker mycket om. Ska vi se.
avsnittet en bra mängd med det. Och det är vi glada för. I alla fall jag. Och är inte ni det så är jag glada för er del också i och för sig. Så att ni kommer inte undan. En creeper, varför inte? Jag använder pilbågen med för att vi vill inte ta allt för stora risker. Och där har vi inga pilar kvar. Livsfarligt. Ja. Oj. Sicken grotta det här. Och mer järn. Oh shit, jag glömde av den där igen. Nu... Jäklar, jag höll nästan på att gå i lavan. Nu ringer det på dörren, så att... Vänta lite. Ursäkta. Ja, sådär. Ursäkta för det där. Det var... våran hyresvärd som kom förbi för att lämna en liten korg med godsaker. Vilket var väldigt generöst utav han, vill jag väl påstå. Om man gör det till alla har jag ingen aning om, men ja, vi förhoppningsvis är vi bra hyresgäster. Min mor brukar skotta snö ovanligt mycket när hon har tråkigt av någon anledning. Så det kanske var därför. Inte vet jag. Vilket fall som helst så var inte hon hemma just nu, så att jag fick ta emot det här just nu. Men så det var lite oprofessionellt för mig för YouTube här. Men vi har redstone. Sweet. Kan jag visa lite med redstone också hur jag gjorde de här dubbeldörrarna i på den multiplayer servern som jag var på, för folk som är intresserade hur det var. Men det vill jag inte heller ta någon credit för, eftersom att jag har kollat på andra videos och experimenterat med det för att få reda på hur det fungerar. Så är det tur att vi har vatten här. Ett bra tips är, om man är nära lava mycket eller liknande, så är det bra att ha med sig annars en hink med vatten. Ska vi se. Vi kan få ta vatten här. Det måste vara ett source block tyvärr, men om vi kan hitta det någonstans då. Oj. Ser ni vad jag... Oj, vilken nedrans tur. Ja, god jul på oss alla. Gud, vad glad jag blir. Ja, osch. Shit, alltså. Men nu... det kan inte bli en bättre dag, vill jag väl nästan påstå. Wow. Ja, det är någon som tycker om vad vi håller på med, antar jag. Notch har sina... har lite grejer för sig antagligen. Wow! Vad hade vi där? Första fyra och så sen... en, två... ja, två. Ja, men det var ju i och för sig riktigt bra det med. Som vi hittade på båda på samma ställe. Och ja, det kan man väl säga att det verifierar ganska bra att där det finns lava så brukar det oftast finnas diamant. Wow. Ja, det börjar ju bra den här dagen. Det här kommer bli ganska många, kommer nog bli några avsnitt nu också förmodligen, vilket jag ber så hemskt mycket om ursäkt för det. Att det blir episod bla bla utav, alltså sen del 1, 2, 3 bla bla utav vad det nu ska vilja vara och så vidare och så vidare. Eftersom att jag har inte fått tillåtelse utav YouTube att
lägga upp fler avsnitt, eller vad säger jag, avsnitt längre än 15 minuter. Det kan ha med att göra att jag registrerar den här användaren väldigt nyligen eller liknande, för att min andra kanal som jag haft annars för att bara kolla på grejer, jag hade världens mest komplicerade namn ever, så att jag bestämde mig för att göra en ny som är lite lättare och som jag engagerar mig lite mer i. Men förhoppningsvis så kan jag inom snart framtid få tillåtelse att göra längre klipp än 15 minuter, vilket jag hoppas är i så fall okej med er, för man vet aldrig. Så det får ni gärna lägga en comment om det, om jag skulle kunna göra det, om ni hade i så fall velat det. Och i så fall kanske typ hur långa avsnitten borde vara i så fall, för att det inte ska bli för långt eller liknande. Ja, jada jada jada. Ni förstår säkert vad jag menar. Så vi kan ha en så underbar upplevelse som möjligt tills vidare. Okej, sweet. Det här är jobbigt däremot, att behöva hoppa upp så här, men vi spolar fram det. Ja, så där. Då är vi tillbaka till framtiden. Nej, men wow, vad mycket stål vi hittade. Nu här, shit alltså. Ja, jag är helt bortblåst från stolen här. Och den här gången var det inte en zombie som fick mig att göra det i alla fall. Det var ju en positiv grej, förhoppningsvis. Wow, där har vi diamant, ja. Sweet. Ja, jag vet inte vad jag ska säga. Jo, jag kan... jag tänkte göra faktiskt en klocka så man kan se när man är nere i... vart man än är, om det är dag eller om det är natt. Vilket jag kommer visa inom kort i så fall hur man gör, ifall ni skulle själva vilja ha det eller liknande. Ska se, vi har fått lite sten här. Vi bränner på i... vad var det vi sa nu? Brännugnar. Tror jag det stod i komment. Det låter fint. Kan i och för sig göra lite mer armor. Ja, mycket redstone, sweet, string. Ja, så spindlarna använder string. Okej, det där var lite överstyr kanske. Jag ber om ursäkt för det här. Vilket fall som helst. Har vi fått klart det här nu? Ja, en stor del utav det. Bart. Och guldet som blev till sand. Nej! Nej, men ska jag. Ska vi göra en klocka utav nu? Det känns nästan som att det är det enda den är bra till eller liknande. Gör det som du gör, en kompass. Annars, det kan jag i och för sig också göra. För er som inte vet det. Lägger guld så, och så en redstone i mitten, så får du en klocka. Så ser man, oavsett hur och vart den är, så ser du den både här jämte dig som vi håller den, och där nere så ser man den här pilen av hur långt upp på dagen och i natten vi är. Så att det kan hjälpa många gånger. Så det tycker vi om. Vi tycker om. Och samma sak gäller då för om du ska göra en kompass, ursäkta.